Den till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Den till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Den till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Den till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Som du skulle få mig kåt med någon bellåt. Du snackar om rappar som Mackan låter mer som henne. Vad är det med dig? Ge upp, var inte så jävla svår. Jag kan massera din rygg, bara lägg dig på rygg och sära på låg. Okay. Sådär ja, och ta av dig den stringen. Jag lovar på magen älskling. Hallå, kan du svara, det ringer? Nej, vi låter det vara, det inget. Men åh, vem kan det vara? Det är ingen. Snart vaknar Saga och skriker. Kan ju vara något viktigt. Det är tjör. Hej Carl, det är Örismannen. Fatta vad som hände igår när jag var ute på stället. Den tyngsta bruden klängde. Hennes mål var utan tvekan att vara med mig. Hon diggar min skånska och att jag spelar in på Redline. Skandalös tjej med röv som man sa. Men jag är svensk, jag gillar bröst som stannar kvar vid ytan när jag ska dyka. Och jag menar kino och jävla simhall. Jag menar inut, inut, inut om några timmar. Det är inte korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Ut till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Ut till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen. Ut till korven man blir tjock av. Det är såsen i påsen som gör susen i musen.